Sex raka matcher utan vinst för Nestium och Rögle inför kvällens match mot Djurgården. Ett hemmalag som tvärt emot skåningarna har hittat formen med tre raka matcher utan förlust. Bortalaget skulle få första möjligheterna i spel 5-4. Porseland testar Stefan Riddervall, men powerplayet blev resultatlöst. I spel 5-5 skulle hemmalaget vara starkast. Kyle Klubertans försöker. Rögles kapten Daniel Glimmenvall fick sätta sig i utvisningsbåset och Djurgården får chans att pressa Marcus Nilsson, men Jürgen Penker står för en strålande räddning. Målet skulle komma i sekvensen senare. Pucken letar sig in i mål och 1-0 av Kyle Klubertans. Assistpoäng till Timmy Pettersson och Andreas Engqvist. Pettersson skulle göra fler poäng den afton. Rögle hade chanser de också. Erik Bedouin hade öppen kasse för ett ögonblick. När Marcus Ragnarsson får sättas i utvisningsbåset så gör bortalaget 1-1 med bara 17 sekunder kvar. Baptiste Amar är målskytten och helt jämnt inför andra. Men Djurgården skulle ta tillbaka kommando tidigt. Timmy Pettersson hade ställt in siktet när Rögle backar tittade för mycket på puck. 2-1 och assist av Tim Eriksson. Djurgården får visst spelövertag genom det målet. 9 minuter spelade när Jimmy Ölvestad trampar runt och sätter 3-1. Fint arbete av Ölvestad, men skottet borde väl Penker ha tagit. Tim Eriksson var lite överallt ikväll. Han tacklades så han låg bakom mål och han gjorde mål. 4-1 och Timmy Petterssons assist innebar hans fjärde poäng ikväll. Rögle bjuds in i matchen med drygt 2 minuter kvar av perioden. Straffslag och Dominik Granjak får chansen mot Riddervall. Men trots att bortalaget hade chanser så slutar andra perioden 3-0 till Djurgården. Rögles lagkapten Glimmenvall är inte helt nöjd. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Vi släpper alldeles för billiga mål. Jag tycker vi har nästan lika mycket spel som de har. Men de får väldigt enkla mål. 6237 i publiken fick se Djurgården kontrollera första halvan av sista perioden. Mycket tack vare powerplay-spel. Kristoffer Ottosson är så nära att styra in 5-1. Pucken studsar inte Rögles väg den afton. Mario Kempe, men Riddervall får till slut ordning på pucken. Istället kommer spiken i kistan genom formtoppen Marcus Kryger. Efter 14-37. Trots att det var jämnt skottmässigt, 33-30, så slutar matchen 5-1. Nattsvart för Rögle, men säkert 3 sköna poäng till Djurgården som brukar ha lite halvknackigt på hemmais.